Hey, what's going on YouTube? Gen Dit Commando here and welcome to the channel. If you're brand new here, you won't notice any difference to the channel and how we do the videos. But for the people who's been here from the start, you'll realise that we've, just by watching this right now, we've been making a few changes, okay guys? And that's because we've got a complete new setup, new PC and everything, and we're able to bring these reaction video to you on a much regular basis because of the setup that we've now got. So, we've got a new look, hope you like it. We're still working on it to make the picture a little bit better quality and stuff like that. But we're a work in progress, guys. We're only a few months old, this channel. So, yeah, I hope you do like the changes that you're going to see in the next few minutes or so on the channel. But, yeah, other than that, we'll just get straight into the usual admin points, guys, all right? If you are brand new here, please smash that subscribe button and the notifications bell so you get notified each and every time that we go live. It really does help the channel. And smash the like button as well, guys. If you want to talk to me or anyone else in the community, the Discord link is in the description, troops, and that's the best place to do that, okay? But without further ado, let's enjoy this new reaction. The reason it was late is because we were getting the computer set up and stuff, guys, all right? And there was no point in me working on my old setup when I had a new setup. So that's the reason. But hopefully, moving forward, we'll be able to bring you a lot more content, on a much regular basis, okay? But if you like the new setup so far, guys, please drop us the thumbs up in the chat or a Y for yes. I'd really appreciate that. But I look forward to chatting to you all in the live feed below when this video gets on its way. So we'll just get on with it, shall we? Let's go. Det är ovanligt ju i fält. Ah, so I think that's working all right, guys, actually. Yeah, looks pretty good. Again, if the sound's all right, then we don't have to change anything. But if it does need changing troops, we'll work on that. Okay. Episode 15. It should have been here yesterday. It's here now, guys. I hope you can appreciate the reason why I'm so looking forward to doing these videos this way from now on. Honestly, guys, I'm looking forward to it. Have a blast. Strid i bebyggelse generellt är väldigt roligt. Och det är för att det är komplext och fysiskt utmanande. Och här kommer jag som plutonchef driva in och leda plutonen. Det är ju det här man väntar på. Utbildningen hittills leder fram till att vi ska kunna agera i plutonsram. Och det blir inte bara att utbilda på enskilda saker, utan det blir att utbilda en hel pluton, helt lösa uppgift. Och det ska bli extremt roligt. Yeah, so it looks like they're doing close quarter combat and they're currently in a stack now, which would be similar to what we do in the Royal Marines, point the weapon system up. Yeah, that's pretty similar drills, okay, guys, so far. And some of the kit and equipment that they've got on there, magazine dump pooches in the bottom right-hand corner there. They would use all this kind of stuff. So I'm really looking forward to see how the Swedes do it. I've heard they're really, really good at it. So, yeah. Strid i bebyggelse, det är att vi lär oss att strida i bebyggelse. Kan det vara den roligaste veckan vi har haft hittills? Det är en fråga. Det kommer! 1000, 2000, 3000! Yeah, so you can see there, that's probably one of the first times that young recruit has done that. And although he's doing things right, you can still tell that there's a lot of nervous energy there. And nervous energy in
close quarter combat and CQC definitely makes things work not as efficiently, believe it or not. So in your head you're racing because you're trying to do things correct, but it's actually the wrong thing to do. Now in the Royal Marines, the forces in which I served in, we had a little saying called slow is smooth, smooth is fast. And it works, guys, especially in this environment. You know, you just slow yourself down a little bit, you'll go a little bit smoother as a result, and smoother equals faster, all right? So it's, I wonder if you guys have something similar, like a similar saying in Sweden for that, guys. If you do, drop it in the comments below. I början av SIB-veckan så genomförde vi då med korta moment där vi bara gick igenom grundförfarande, att hur man tar ett rum, hur man rör sig i rummet. Det är inte alls som i skogen att du bara rör dig framåt, du hittar en ställning och du verkar, utan här gäller det verkligen att tänka på hur du rör dig. De flesta rummen är unika. Du går inte i princip alla rum, du måste på något sätt skapa en förmåga hos soldaten själv att lösa uppgiften. Avfallsstyrkan kommer att ansluta inom kort! Tid innan, beredd att flytta skjutjärn. Bra, snabbt. Ge mig uppdatering på läget. Uppdatering på läget. Vi har tagit, rensat området fram till trapphuset. Vi har nu eld upp mot trappen, har säkrat nedervåningen. Ja, det är en skytt till där. Ja, det är tre stycken skyttar där. Bra, då kommer Erik här att... Yeah, it's nice to see the platoon commander, you know, starting to work amongst the troops now as well, the recruits. Like you said, the framework is designed to teach you from an individual basis all the way up to working in a platoon with your platoon commander. So the recruits will have earned a bit more respect from him now, and he's obviously allowed to get involved, which is a good thing. It'll be good to see how he actually develops his troops and this process, because it's we haven't really seen much of his involvement in that respect so far, so it'll be interesting. Anfalla igenom er. Ta livlinan djupen till taket. De ska ta en byggnad här och har en grupp som har tagit det gröna huset. En grupp som har tagit det bruna huset. Och vi vet att det finns minst två stycken fiender i det grå huset. Två grupper kommer genomföra understödseld mot gråhuset, och därefter så kommer inbrytningsgruppen springa, ta inbrytningspunkt, bryta sig in för att ta och rensa huset då. Alltså vi genomför ett kort moment och så utvärderar vi, så man märker att man utvecklas verkligen på riktigt. När vi väl kom in, då rensade vi på jävligt bra. Jag tyckte det fungerade riktigt bra där. Yeah, if you've got a good team that you're working with on this stuff, it can become, it's really tough to become good at it, because you can always improve. And I remember when I was doing this sort of stuff, we very rarely got complimented. It was always work on points, work on points, work on points. But if you think about the nature of the business, especially when you're using live ammunition in some cases, you know, it's a very dangerous business. So they have to be that way, because worst case scenario could be quite bad for the individual, you know. So it does take quite a time to become good at it, I found. Let me know what you think in the chat if you've done this before. Did you take to it quite easily, or was it tougher than you expected it? Because I thought it was quite difficult. All right, it was quite a strategical thing. It's almost like playing chess with weapons, guys. Okay. Fortsätt nu, gruppchefen, bara ta det lugnt, andas. När det blir svårt, eldställningar, kolla hur ni vill göra, ge order framåt. Solklara utspisningsplatsen för idag, utan tvekan. Det är bra vibrationer. Ja, det är det. Ge mig bra vibrationer. Som du kan se runt omkring här så är det då massa hus uppbyggda. Vi har ju övat på det under förra veckan också. Och nu har de skickat hit oss till en uppbyggd stad som är bara gjord för SIBA. Ja, det är fan skitkul alltså. Imorgon är det vår pluton som möter de anställda i en dubbelsidig övning. Vi är ju bara rekryter. De anställda har ju gjort den i grundutbildning och sen varit aktiv inom yrket i många fler år än vi var. De har inte på oss BT-utrustning. Det är ungefär som laserdomutrustning, att du har en mottagare på din kropp och sensor på ett vapen. Sen får du ut och väg lös ammunition, så registrerar sensorn skottet och de skickar iväg en lasersignal. Och sen reagerar om signalen träffar den mottagaren. Så det är ish laserdom. And put it the story. Yeah, I used that kit before, or a similar variant of when I was in the military, and it was shocking
to find how, you know, how easy it is to be potentially killed, you know. When you're practicing with blank ammunition all the time, you can get it into your brain, into your head, that you're indestructible almost. But it's important to understand that, you know, sometimes on the end of the receiving end can be an equally trained soldier, if not better. So it's important that your skills are always on point, guys. And using this big laser tag system is a good way of humbling you and making you know that, wow, I could be taken out quite easily if I switch off, all right? It's really good. Ja, här bor vi. Kallas boendet. Sen här inne har vi vårt sovrum. Inne på betonggolvet där. Stridsfärdigt höjs ju liksom när man gör rätt åtgärder. Och det här är ju en av dem. Så. Ser du exakt det befäl jag ville att du ska säga? Exakt. Det är inte som att vara hemma på borgen direkt. Men man får göra det bästa. Båda inte vapen så kommer jag få eldavbrott och då kommer det bara säga klick när jag skjuter. Om man känner in att jag har en sån viktig dag imorgon så vill man ju ha ett bra fungerande vapen. That weapon system is an absolute nightmare to clean. And the GBMG is hard because it's big, but it's you know, it's an easy-ish weapon to clean. But the LMG, the light machine gun variant of, I found an absolute nightmare to clean. The gas plug especially, you know, if you don't keep on top of that gas plug, it won't fire. I had quite a lot of stoppages with that weapon system. It was fun, but I had a lot of stoppages with it. Let me know if you've served and you've used that weapon system before and you've had the same problems as me. Jag tror det kom det intensivt. Det blir spännande. Så är det ju. Du skulle försvara hela staden då. Det var ju grymt, grymt kul, för då fick man ju omsätta allt det man tränat på tidigare igen. Inte skarp, men skarpare vill jag liksom. Vi har precis utrustats oss med BT-system, sånt här lasersystem. Så nu kan man ju faktiskt simulera att man dör på riktigt. Det blir mycket svårare nu. Men vi har fått uppgift här att försvara ett visst område här i den här byn. Så nu ska vi förflytta oss till de här byggnaderna som vi ska försvara. Minera, egentligen gör precis vad vi vill. Bara se till att motståndaren inte kommer fram. Man vet att det kommer en hel skvadron med jägarsoldater. Och liksom alla varken vill prestera på toppen. Så att, det är jävligt spännande. Jag är sjukt taggad. När man ser fienden så drar man i linan. Då åker sprinten här ut. Vilket gör att explosionen går vidare i linan. Som sen spränger av försvarsladdningen. So it looks like they're preparing themselves for war, guys. They're waiting for the enemy to come in. They're barricading themselves in the house and stuff, probably. I've done a very similar exercise than this, and it was really fun. We didn't get no sleep, though. Vi hade ju mycket, mycket tid att förbereda så att vi kunde sätta byråer, stolar, sängar. För vårt mål var att vi skulle fördröja motståndaren och försöka göra det omöjligt för honom att komma in och ta stadens spång som vi då försvarade. Så man är lite så här småspänd och vill ju mest bara ska jag drar igång med mig. Bygger alla sina eldställningar. Du har ett visst elområde som bara ligger och bevakar. Det är väldigt, väldigt tyst. Det händer inte alls mycket. Vi har suttit här ett tag nu och inväntat en eventuell fiende som vi tror kommer komma genom skogen bakom huset där vi sitter. Från ingenting och timmar så bara smäller det av. Right, here goes, guys. Let's see how these young recruits react then. Motstånd här på höjden, Helge, kom. Det hörs när du börjar skjutas i fjärran och hör på radio att nu de och de visste i det och det händer. Ni måste anmäla nu om motståndaren bryter över vägen in mot den här byggnaden. Är du slagen? Oh, so that's him being taken out then. He looked confused there because he got taken out pretty much straight away. Skåden! Tillbaka, tillbaka! Masskadet för den här byggnaden nu. Jag ser på mycket fiender. Många har blivit skadade och så vidare, men vi fortsätter strida nu. Mer utdraget än vad jag trodde. Jag trodde att det var snabbare. Det var kul att få honom. Yeah, there's another saying in the military that we used to say is hurry up and wait, guys. And if you've been in the military, you'll understand that saying very well. There's a lot of waiting about.
Alltså dubbelsida övningen, så nu fick du verkligen riktigt motstånd. Det var verkligen kul, för då fick man verkligen mäta sig på riktigt. Det går riktigt, riktigt bra. En pluton har tagit full på nästan halva anfallande skvadronen. Anläggningen är ju väldigt, väldigt smart. Det är en av Europas absolut mest moderna anläggningar. Olika sensorer överallt som påverkar. Alltså, hur ser huset ut? Kan du skjuta igenom dig? Huvuddelen av personalen är ju givetvis den övade truppen. Men sen har vi ju folk som ser ut som jag gör nu med den här typen av gul väst. Vi är de som följer upp, beredda att kliva in och döma ut ifall det är någon som är skadad. Men även framförallt att titta på stridstekniken och utvärdera den mot cheferna. Alltså man märkte att de kunde tränga dem. Gjorde inbrytning på smart sätt och de kringgick oss på ett smart sätt också. Man märkte att de var vi kanske några steg framför oss i både erfarenhet och utbildning. Kapitera, vad är det som händer? Jag åker upp med min del utslagna. Vi har skyttar som ligger och befinner sig i gröna byggnaden. Titta på kartan. Det står en siffra på huset och ett område i en bokstav. Uppfattar. Yeah, so the pressure's on them now to perform. The platoon commander is putting a lot of pressure on these guys, but he's doing it for a very good reason, okay? He's putting them under this pressure so they act accordingly when they, if they get put into a wartime capacity, all right? Jag är utslagen. Ja, jag har det. So he's been eliminated. Is there a sniper or something in this? We'll see, because they're getting taken out with without anyone in the building, so someone must have eyes on them through a window somewhere. Kartan ligger vid Edan. Det är det som säger det. Edan död! Ja, jag kommer över. Ja. Det är på minne order Helg, nedhåll, Helge 2 och 4 i 10 sekunder, kom! Så mot Helge 2 och 4, nedhåll. Det är hon som har. Kåsen där inne. Fattat. Det är akta korridoren. Där vi har skattskytten. Ja, det är jävligt uppfattat. All right, so there's a sharpshooter who's taking them two out. You've always got to be careful with windows, guys, all right? That's the first place that a shooter from a distance is going to be pointing at the windows, and he will literally keep on pressing that trigger if you're there. Fact. Ni två, gå till växelsinställning, nedervåningen, nu, framåt. Det lever fortfarande. Blödningen är för närvarande stoppad. Det gör jävligt ont i armen. Den har dock sagt utslagen. Ja, men jag säger till dig att vi ska göra så att vi får öva. Det är stridsbåt tar ett stridsställe på nedvåningen nu. Och kommer understödja eran framryckning förbi den här dödszonen. Oman! Är du skadad? Edan... Also, they're getting to test the individual skills as well because she specialized as a combat medic, right? So that's what she'll be doing, which is really, really good experience for her. I wonder if the rest of the recruits who specialized in other ways will get to use their specific specialization on this exercise or not, like the drivers, for instance. Kan du hålla upp tre fingrar i sitt namn? Idag? Har du upp tre fingrar i sitt namn? Nej, det gör han inte. Nej. Du kände väldigt tunn och snabbt god scenariot i handen. Ja, du är vid liv. Yeah, they're putting her through different scenarios now, guys, to see how competent of a medic she is. And she seems pretty calm under pressure at the moment. Jag är väldigt ont i höger arm. Jag är skadad. Kan du längs marken trycka dig och krypa hit då? Ja. Sätter tonike på min ben här. Hans arm är skadad, så jag måste få blödningen att stanna. Vi åker här på start. Det var inte så långt efter befattningsutbildningen, så det tog ganska lång tid för mig att tänka och gå igenom alla de här stegen. Så att jag vet att jag gör rätt, liksom. Det är bra jobbat, Karlsson. Fahlbäck beredde understödja Karlsson med att i låga ställningar föra över den skadade Edan över korridoren ut i trapphuset. Lieutenant. Lieutenant. Vänta.
Har du uppfattat det? Alltså jag är mest impad över hur plutonchefen hade koll på allting. Alltså alla grupper och så. Jag tyckte det var sjukt coolt. Yeah, it's a tough job, platoon commander. And again, it takes a very special individual to be able to do that job effectively. They've got to understand where everyone is on the battlefield, including the enemy as well. And yeah, it's a tough job. You've got to be pretty smart to do it, guys. And hopefully we get to see a little bit more of his expertise in this video as well. Falbäck och Karlsson, då för ni Edal ner för trappan, ner i trapphuset på nedvåningen. Alltså det jag tänkte var att shit, vi ska få ner Edal för trappan liksom. MBS. Först tänker man bara, jag ska lyfta så här, men sen är det bara att man typ tar i allt man orkar. Yeah, he's a big boy to carry down them stairs. You definitely need two or three people on him. Se på kartan. Ni befinner er i det här huset. Ja. Ni ska framöka tillbaka hela vägen tillbaka till skvadronens samlingsplats. Skadade. Och sen förflyttade vi oss till plutonssjukvården som skulle göra ett andra omhändertagande. Farbäck och Karlsson, bra jobbat med skadade. Orientering. Då kommer vi att försvara den här byggnaden. 6 timmars strid. Marco, det är att det var mycket jobbigare än man trodde att det skulle vara. Yeah, it is much more difficult than you first notice, and the true test of this will be if they go all the way through the night as well. I'm not sure if this is just a day exercise or a night exercise as well. When it comes to the night, guys, all you want to do is sleep because you're in a warm house, but they'll probably get none. Jag hade liksom på helspänn mentalt hela tiden för nästa sak som ska hända. Det låter som att det är motståndaren skjuter någon form av nedhållande eld. Var uppmärksam på om han förflyttar sig mellan hus i ett eldområde kom. Whoa, so it looks like the enemy's potentially coming for them now. I'm not sure if that's the enemy or the recruits. It's gonna definitely get lively now, I think, though, troops. If you did this exercise as well in the Jägers, let me know in the comments, guys, and how did it go for you? Let me know. Yeah, he got nearly a full magazine on him. De har precis brytit in i vår byggnad. Det var bara två grupper kvar. Vi får höra att de andra är sammanstöt i samma byggnad. Och när vi hör att det är i samma byggnad och det verkar att motståndaren är nära, då börjar pulsen slå och känns shit, snart är det dags liksom. Full krig, ja. Yeah, they'll be quite nervous now. That's it. So they're in the house now. Oh, he's got a stoppage. He's got a stoppage and he needs his weapon system. Plutonen mötte ju en skvadron. Det vill säga en enhet som är mer än dubbelt så stor med färdigutbildade jägarsoldater. Jag tycker att det var omöjligt uppdrag. Orientering, du ska bli omgång för vilken är tredje våningar.
Yeah, you just got to be careful when you're going past areas or such like that. Obviously, you're going to be looking out for grenades getting chucked down and stuff, but it's good that they're getting active fire on there as well, just to keep the other, they keep the opponent's heads down, okay? In i nästa rum tvärs över. Men de bara bröt in och det var... Oh, so there's like five of them unloading magazines on them right now. They broke in. What was that? They broke in. There was a lot of laden. Yeah, man, they're just absolutely annihilating them now. Mycket bly i luften när man hör både smattra och smattra och smattra. Och jag väljer då att försöka göra ett heroiskt moment. Jag hörde dansen bäst än registrerade när jag kämpade oss. Piporna möttes ju nästan så nära jag var varandra. Vad jag då sen försöker ta skydd i det angränsande rummet medan de dundrar in då. Och då hör jag såklart att jag är... This is awesome. Inte när jag kämpade. Jag är helt... Jag är ju borta så länge så att säga. Och man ser han får nog vara hur taggad som helst. Det bara så här blir helt otaggad i ansiktet. Det var rätt kul att se. Fan var han hade liksom all vilja i världen bara kämpa vidare så bara dog ut liksom. So is he getting taken out as well then? Is that what's happened? Has he just been took out? Just goes to show, guys, you know, it can happen to anyone, but when you're getting absolutely stormtrooped by, like, about 50 men and women, then you're not going to be able to do anything anyway, guys. But it looks really, really fun. It makes me want to do airsoft, guys. I think once everything opens up properly in the United Kingdom, I'm going to get on and do some airsoft. But if you've liked the video so far, please smash the like button. Please subscribe to the channel if you haven't already, and hit the notifications, guys, and enjoy the rest of the video. De kommer. Det var så jäkla irriterande att se sig själv besegrad, för det var ju verkligen, de markerade verkligen, de tog hela rummet, tog hela ställningen, bara stod inte oss nästan. Det var ju nästan lite förnedrande, inte för så, men de tog vinsten. Och så. Visst, tidigare har det alltid liksom skjutit mot varandra på länge avstånd, kan inte riktigt referera till hur du skulle vara i skarp tjänst. Du fick verkligen känna den här liksom ursinnigheten över dig när du liksom, när du kom fast nära på varandra och liksom har en krispelare som bara skjuter mot dig på kort avstånd och får verkligen tankebild att shit, så här kan det bli i verkligheten. Och då man verkligen fick den här aha-upplevelsen att det är... Yeah, it does make you feel like that, guys, all right? Although it's just blank ammunition as well, it does make you think about, wow, if this was for real, how would I react? Because it's quite scary even when you're just practicing, the adrenaline goes through your body, all right? It's an interesting one, that. It's nice to know that other recruits from different militaries feel that same thing as well. It's not just me. I've experienced that, you know. Inte bara låtsas, det är inte bara skoj alltid, utan det är ju skarpt egentligen. Alltså det är det vi övar för. Och det blir väldigt, väldigt tydligt när man ser den här kabinen riktad mot dem så pass kort avstånd. Vi utbildas för att kanske sätta sig inför den mest stressade situationen som vi någonsin kommer uppleva i våra liv. Då du kanske blir beskjuten, kanske kamrater träffad, att hantera den här stressen. Vi utbildas ju för att vara soldater. Jag är intresserad av att ta anställning. Det man gör här är inte bara att man har det bra och man träffar kamrater. Och det finns något seriöst där bakom det hela. Det är ju även förberedelse för att försvara Sverige. Att det kan komma att man skickas utomlands och... can be in dangerous zones. Yeah, so a lot of these girls and boys are thinking about obviously potentially taking this up as a full-time job after their conscription or national service, whatever you call it, guys. Which is nice. It's nice to show that these guys don't actually, you know, they are learn things, but they're also learn a lot about themselves and what they want to do in life. And that's why I think it's a potentially a good thing, national service, you know. We don't have it in Britain no more, but we used to have it in the 50s, you know, so it's, yeah, I think it's a good thing. För mig har det varit alltså, personlig utveckling, men man måste ju komma ihåg att det är ju, vi tränas ju för krig, och har man gjort värnplikten då får man ju liksom försvara sitt land. Hade fler gjort det så hade ju folk fattat att man inte vill ha krig. Folk har ju frågasatt mig, men
tycker om att kriga, tycker om att slåss. Varför gör du det här? Men du behöver inte göra den här utbildningen för att tycker krig är bra. Utan tvärtom, krig är dåligt, krig är skit. Och jag tror inte det är någon här som innerst inne vill dra ut i krig. Alla vi som har gjort det här har ju en respekt för just krigsföring. Krig är någonting vi inte ska ha. Yeah, very wise words from him there. War is something that we shouldn't have. It's unfortunately, and especially over the past 50 to 100 years, been an inevitable part of our history, if you look at how things are built up and stuff. But yeah, it's a shame that we actually have such a thing as war, but you know, it's part of the world, and we need to have soldiers and brave men and women to be able to adapt and overcome to those situations, you know. And it's nice to see that these young individuals are going through a professional training, but also containing a lot of wisdom in their training as well. You know, they learn a lot from this process. It's not all about being gung-ho and shooting weapons. You know, they can learn a lot more about culture and life in the military as well, which is nice. I mean, just look at the smiles on the faces there as well, guys. You know, it's nice. It's a nice feeling in the military. I've got a lot of fond memories of when I was in, and yeah, it was times like this all over the world with your friends, with your buddies, where you're getting paid for it as well. It can be a very nice place to be. För er att ni har faktiskt stoppat en skadron, på riktigt, av ganska hög kvalitet, får vi tillägga. Det ska ni ta åt er. Mycket bra jobbat. Summa summarum, försvaret. Och nu ska vi anfalla igen. Det ska bli kul ikväll. Springa runt med lite mörker hjälpmedel och... Also, they are doing a night exercise as well. That'll be really interesting, troops. Skjuta lys och sånt och sparka in dörrar. Det tar nog lång tid att bli bra på stridbyggelse, men... Ja, det var ju första gången vi gjorde det och vi var ju verkligen rookies, så att vi var ju där och liksom lärde oss egentligen. Olle Olsson på andra pluton, han råkar ut för en skada här under den första delen av anfallet. Han ramlade och slog i magen. Vi har den otroliga förmånen att ha med oss två av Sveriges absolut bästa sjukvårdsinstruktörer. Som var framme hos honom inom 30 minuter och konstaterade att det var invändiga problem och är nu under blåljustransport inne i Linköping på universitetssjukhuset där. Karl, man blir så chockad liksom att han har blivit skadad på riktigt, så att... Again guys, see, this is just a train serial and he's actually sustained real injuries. So it just goes to show you don't even have to be actively engaged on operations in war to get injured. In fact, when I was in, you know, these things are quite common in some situations, because training to be a soldier is not easy. It's a dangerous sport, so to speak, you know. So, yeah, let's hope that he makes a speedy recovery, guys. They were to ask him, Hara. Man är ju hemma nu på grund av en sjukskrivning då. Sibben tyckte det var jävligt roligt. Och ja, han var deltagande i en timme av övningen. Jag och min stridsportskamrat fick en räddställning uppe på en höjd utanför byn. Det är skyttar till vänster om oss. Vi visade sig när vi kom upp då att det är en grupp. Jag beslutade mig för att försöka ta mig in till bebyggelsens stället som ligger 150 meter bort. Börjar löpa ner för en sluttning. I sluttningen så trillar jag och flyger 2-3 meter och landar på en sten då. Stenen. That's not nice, guys. Oh, man. So he's smashed his stomach in basically. Träffade i princip hela magen. Även om det gjorde väldigt ont för den tidpunkten då, så fortsatte jag springa och tänkte att jag kunde ta mig till bebyggelse fortfarande. Men efter 20 minuter så tänkte jag att ja, det kommer inte försvinna, för det har inte försvunnit än så länge. Så då lyckades jag halta mig bort till vägen där jag fick hjälp då från övningsledare och befäl. Därefter så blev det en illfart upp till Linköpings sjukvård.
Och då hade mjälten delats på mitten, kan man säga. Guys, so he smashed his, hurt his spleen. If the translation's correct, he's damaged his spleen. It looks like it's split in the middle or something like that, which can be a very serious and painful injury, troops. Hopefully he's not being kicked out of the military. We'll see what this is. Blev ju nedsövd. Så det var ju först när jag vaknade i uppvaket jag fick reda på att de hade tagit bort mjälten. När det var en prio 1 och jag visste att ja, det är något som är fel i alla fall. Någonting som är ganska stort fel. Så då var jag ganska införstådd i att ja, det är nog ganska kört med utbildningen också. Nu det här året. Det var kul att vara hemma första dagen. Man är ändå liksom målet att komma tillbaka. Vad det betyder för utbildningen är väldigt svårt att säga. Det kommer behövas göra en granskning som jag kommer få fortsätta anställning som mot jägarsoldat och kunna göra jägarprovet nästa år. Det är bara att köta på med de förutsättningar man har. Göra det man kan. Det är ju inte mer än det man kan göra. Bättre än att sacka ihop och tänka negativt. Det vinner ingen på. Man, that's upsetting. That's upsetting, guys. I feel really sorry for him. So he's injured himself on training and he's no longer able to partake in the train to qualify and do his hunter test. Oh, I feel a little bit upset, guys. Drop an F in the chat if you feel the same. That's pretty upset, man. Jag har ju fan varit med Olsson sen inryck. Vi var ju alltid stridsparskamrater under GMU-stadiet och sen har vi hållit ihop hela vägen och sen hamnade i samma grupp. Så vi har ju alltid sagt att vi ska ha köpt igenom. Det finns ju säkert hur många gånger som helst på film. Ja, att vi bara ska ha köpt igenom ja, utbildningen och bli klara tillsammans. Liksom. Så det är jättetråkigt att han är borta liksom, från utbildningen. Ja, det var fan riktigt tråkigt alltså. Det var ingen höjd. Tyvärr. Så man saknar lite liksom. Det här är konstanta bilsnacket, det finns inte längre. Nu är sista klämmen liksom. Nu ska jag vara slutövning. So close to the end. Literally so close to the end and he looks like he's getting discharged potentially from the military. I don't think he'd probably be able to do his hunter test without a spleen, guys, if that's been removed. That's quite a serious injury, and I doubt that he'd be able to go back for that for medical reasons. I would like to think I'm wrong, but I don't think it's the case, guys. Och sen jägarprovet, så det är det sista vi gör nu, liksom. Det ska bli kul, men det är lite tråkigt också. För nu börjar man fatta att man kanske kommer sakna lite. Ja, det är lugn för stormen. Verkligen. Det är det sista provet, sista övningen som rekryterna genomför under sin grundutbildning. Right then, troops. So, we're just going to pause it there, I think.